Hej och välkommen, jag heter Sabina och jag är Sabi Design. Idag så tänkte jag visa hur jag syr en underbyst korsett. Den ser ut så här. Den har en delbar dragkedja fram. Och så är den snörad där bak. Den här kan du snöra helt själv, du behöver inte ha någon hjälp av någon annan, för jag kommer visa hur man gör det också. Jag vill passa på att bara be om ursäkt. Jag har väldigt trångt litet syrum just nu och jag har låga bord. Så den här videon kanske inte blir det allra bästa i kvalitet. För jag har lite begränsat med vad jag kan sätta min trasiga tripod för att kunna filma det här. För att sy den här så kommer du behöva ett tyg och ett foder. Du väljer själv vad du vill ha för tyg. Jag tycker om att använda lite kraftigare tyg. Kraftig bomull, twill. I mitt fall så kommer jag använda fuskmocka idag. Och jag använder polycotton tyg som foder idag. Jag brukar annars välja ett vanligt bomullstyg. Nästan som lakansväv. Du kommer behöva öljetter eller öljettband. Jag tycker det är mycket smidigare med öljettband. Man slipper banken massa. Bara att sy dit. Den här har jag köpt per meter ifrån Etsy. Finns säkert andra ställen. Den är 2 cm bred. Och det är 2,5 cm mellan varje öljett. Du kommer behöva buntband. Det är skenorna till korsetten. Jag tycker buntband är mega bra för de är väldigt hållbara, lagom tjocka, klarar väldigt mycket. Det finns såna här korsettskenor man kan sy i sömsmånen. Använd inte dem för de är inte bra till såna här korsetter. Utan någonting annat som är stadgar, du kan köpa korsettskenor om du vill. Men ett billigt alternativ. Många har sånt här redan hemma. Buntband. Nu har jag tagit buntband som jag hade hemma. Och de här är 8 mm breda. Vilket är en väldigt bra bredd. Jag hade inte valt mindre än så på bredden. De här är 45 cm långa så jag kommer få klippa. Och en del av bitarna kommer tyvärr bli till spillo. För den här korsetten så du kommer behöva ett par av dem. Vi ska se här hur många du behöver. Vi kommer ha 12 bitar. Så du behöver ha minst. Vi ska se här, du gör den. Minst 25 cm långa 12 och så 12 bitar. Eller längre som jag hade och så klipper man och delar på. Så. Du kommer behöva snedslå, alltså kantband. Jag har valt att klippa egna av samma material som fodret. Eller vanligt bomullstyg, klippa egna. Du klipper dem på skrodden, snedden. 45 graders vinkel. Eller så köper du färdiga snedslån per meter. Sist men inte minst så behöver du ett mönster. Det mönstret jag använt till just den här korsetten är ett mönster jag har ritat själv. Och jag kommer göra den tillgänglig för er också i flera olika storlekar. Den här korsetten jag har på mig just idag är storlek extra smål. Jag kommer sy en smål idag. Jag använder både smål och extra smål, beror på lite hur mycket jag vill dra in mitt. Du behöver också ha någonting att snöra din korsett med. Jag har gjort det väldigt simpelt, on a budget version här. Jag har tagit ett garn och virkat så här luftmaskbåge jättelång, sån här bara luftmask hela tiden. Och jag behövde 3 meter till extra smål, 3,5 ungefär till smål, ja,
förlåt. Så du kommer behöva ha mellan 3-6 meter snöre. Ska se om det har... Jag hoppas jag inte glömmer någonting. Den här korsetten som jag sa innan kommer du kunna snöra själv. Det betyder att du behöver inte ta någon hjälp av någon. Det är också därför jag har valt att sätta en dragkedja här fram som kommer hjälpa dig att sätta på den först när den inte är åtdragen. Och sen med hjälp av en teknik här så kommer du bara kunna dra i den och knyta sen när du är färdig. Väldigt simpelt. Den här sömnaden, ja just det, jag glömde faktiskt en sak till. Nu kommer jag på det. Jag har valt, det här är något som är rekommenderat när man ska sy korsetter. Och det är ett midjeband som kommer sitta på insidan av korsetten. Jag ska mäta lite snabbt hur mycket man behöver. För jag var lite slarvig, jag har inte tänkt på detta innan. Jag ska se här. Minst 70 cm, det är till extra smål och smål som man behöver det. Så du kommer kanske behöva lite mer. Jag har valt ett bomullsband och den är 2,5 cm bred. Så den behöver du också. Det här är första tutorialen som jag gör från början till slut på ett helt plagg, så ni får ursäkta att det är lite så här, ja, dåligt. Nästa moment nu är då att du ritar av mönstret, du klipper ut det med papperssax helst. Och sen ska vi lägga ut mönsterdelarna på tyget. Vi ses där! Så jag vill inflika något jag tänkte på innan. När ni ritar av mönstret så glöm inte att rita ut alla markeringar, alla bokstäver, mediemarkeringen på alla också. De markeringarna kommer du behöva på tygerna också, så markera det på tygerna också. Detta är jätteviktigt så att du får det rätt sen. Då är det dags att klippa ut mönsterdelarna. Jag väljer först att lägga tyget på dubbelt. Alltså viker det på mitten. Och jag mäter från den vikta kanten in till startkanten. Så att det är lika mycket på flera ställen. Så att tyget är trådrakt. Och det var det. 35 cm överallt på mitt tyg. Mönstret består av 5 delar och vi kommer att klippa det på dubbeltyg som sagt. Och nu är detta jätteviktigt att man lägger det här trådrakt. Du kommer alltså lägga ut mönsterdelarna, mäta från trådraklinjen till den vikta kanten eller till startkanten. Och att det mäter lika mycket överallt för att den ska ligga trådrakt. Det här är jätteviktigt. Jag börjar med att sätta en nål längst upp på ena mönsterdelen och kommer nu mäta ifrån trådraklinjen till den vikta kanten. På mitten mäter 6 cm. Då kommer jag använda det här måttet 6 cm på flera ställen ifrån trådraklinjen till den vikta kanten. Glöm inte att lämna lite rum för sömsmån också, så att du inte klipper på det sen. Då ska vi lägga ut alla delarna och nåla dem nu. Jag återkommer när jag har gjort detta. Då har jag nålat fast alla mina bitar här på tyget.
Och nästa steg är då att markera ut sömsmånen. Om man nu inte klipper efter ögonmått som jag brukar göra. Jag gillar den här som jag har köpt från där. Så får se. Den här har olika sömsmån och du kan använda det av och så här. Vi ska använda oss av 1 centimeter. Ta aldrig mer än 1 centimeter. Det gäller alla plagg. Du ska inte ha mer än 1 centimeter egentligen. För det kommer bara ställa till det. Vi kommer jacka sömsmånen sen när vi har sytte. Eftersom de är kurvade och de behöver följa kroppen rätt så mycket. Så 1 centimeter runt om, både upp och ner och på sidorna runt om. Och sen är det bara att klippa. Jag återkommer när jag gjort det. Då har jag klippt ut alla mina mönsterdelar. Och jag passade på att göra samma process med att vika tyget dubbelt på det fodertyget. Mäta ut tråddraken, lägga alla bitarna tråddrakt och så klipper de med sömsmån. Jag glömde nu att säga innan att på framdelen så klipper vi med sömsmån här. Vi lägger inte det mot någon vikt kant. Och detta är för att det ska sitta en dragkedja här. På den här fram höll jag den upp och ner också. Trevligt. Jag har satt en pil här som visar vilket som är upp. Jag kommer nu markera. Jag brukar göra det. Nu ska jag säga. Här är mitt fram. Eller fram då. Här ska dragkedjan sitta. Innan jag plockar väck någon så sätter jag markeringar i dessa hörnen. Jag brukar göra det längst upp. Bara så att jag vet vilket som är upp och vilket som ska sys fast med nästa. Det är ifall jag skulle tappa bort mönsterdelen. Ifrån de resterande bitarna fodret till exempel. Eller någonting annat. Att det hamnar hull och buller. Så vet jag i alla fall vilket som är upp. Och vilket som ska ses nästa steg. Okej. Så markerar jag. Dragkedjan. Och det är nästa moment. Som jag har markerat ut. Så jag är likadant på fodertyget så. Och nu ska jag göra så här. Nu ska jag plocka väck det här mönstret. Till det här momentet så kommer vi använda både tyget och fodertyget samtidigt. Vi ska sy fast båda på en gång tillsammans med dragkedjan. Nu har jag valt en alldeles för lång dragkedja så jag behöver korta av den. Så jag kommer visa hur man gör det. Först och främst. Så tar vi vår första del. Nu vet jag ju att eftersom markeringen är här uppe så är detta upp. Okay. Eftersom jag måste korta av min dragkedja så är det viktigt att jag gör det uppifrån. Annars förlorar du ju den här som gör att den blir delbar. Den måste du ha. Och den delen ska läggas in 1 centimeter ifrån kanten längst ner. Det är alltså själva sömsmånen. Den ska vara 1 centimeter upp där.
Så här. Det är rät sidan. Nu rätar mot rät. En centimeter där. Så nu ska jag markera på dragkedjan från den här kanten ner var mitt stopp kommer vara. Och det är en centimeter ner. Där. Jag sätter en nål där för att markera. Så nu ska jag sy med nål och tråd för hand ett stopp här emellan två tänder. Sen kommer jag klippa av en bit här och sen kommer jag plocka väck tänderna här. Nu ska jag se ett stopp där. Jag syr en bit in. Jag ska visa här strax. Jag kan visa. Här emellan. Jag syr ett par millimeter in. Sätter jag stygnen. Så de blir ganska långa stygn. Och väldigt, alltså ganska tätt med stygn. Så. Och det är för att inte dragaren ska kunna åka av. Och det här måste man göra på båda sidorna. Fäster tråden noga. Jag brukar fästa med 5 stygn. På samma ställe. Jag ska bara hämta en tång. Jag har ganska små tänger. Du kan använda stora också. Det här är plastdragkedja. Så på metallen och lite annat när du ska plocka dem. Men det går att plocka även plasttänderna. Jag har sytt mitt lilla stopp. Kommer göra båda sidorna såklart. Och sen en bit upp. 3 cm ungefär. Så kommer jag klippa av det här. Behöver inte vara riktigt så långt med 3 cm. Så. Mellan de här tänderna. Som jag har mitt stopp. Svårt att visa mitt stopp här. Det är viktigt att den översta. Eller den tanden som är över liksom stoppet. Att den är kvar. Den måste vara kvar. Alla andra här ska jag plocka väck. Jag använder en sån här, man måste inte använda en arbetartång, man kan ha en vanlig tång och bara knipsa sönder dem och dra väck dem. Nu är det ju så här tyvärr att den här kvaliteten på just denna är lite annat än de jag brukar använda. Så att den är inte alltid lika lätt att knipsa sönder. När jag köper dragkedja så gör jag det oftast på Stoff och Stil. De har ett jättebra märke som heter YKK. Och då är väldigt bra kvalitet på de dragkedjorna, så de är att rekommendera. Och de dragkedjorna kostar inte så mycket heller där på det.
När du plockar här så kan det börja trassla sig lite. Kan vara bra att ta en tändare lite försiktigt och bara smälta till lite snabbt så. Nu har jag ingen tändare så att jag får skippa det momentet. Så ni inte kniper er i fingrarna när ni gör det här. När man kortar av en dragkedja på det här viset så kortar man av uppifrån och det är på delbara dragkedjor. Icke delbara dragkedjor så kortar man faktiskt nerifrån. Det är mycket lättare. Men eftersom vi behöver ha den delbar så är det viktigt att vi gör det uppifrån. Okej, då har jag lämnat en tand kvar ovanför mitt stopp. Svårt att se här på svart. Mellan de här två tänderna där är mitt stopp. Alltså. Nu ska jag göra likadant på den här sidan. Jag kommer återkomma efter att jag gjort det för att jag ska visa hur vi ska se dragkedjan. Med yttertyget och fodret och dragkedjan. Allt i ett på en gång. Puff. Ja, då har jag kortat av min dragkedja. Och den sitter just nu räta mot räta på det yttre tyget. Och nu ska vi nåla fast en foderdel också. Och den ska vara räta mot räta. Så här. Du ser att de här markeringarna jag gjorde innan. Att de är där. Så. De matchar där. Och då ska det matcha här uppe. Och i sidan. När du nålar dem. Ja, så att dragkedjan hamnar mellan tyget och fodret. Flytta på den här dragan lite hela tiden när man ska nåla så den inte är i vägen. Det är lite större till den. Just det är att sy dragkedja vet jag att många tycker är ett litet läskigt moment. Men det är inte så svårt som man kanske tror. Det handlar om en vanesak. Man vänjer sig. Ju fler dragkedjor man ser, ju lättare blir det. Men det kan ändå krångla till det för en ibland. Det finns limpennor man kan använda för att limma fast istället för att använda nålar. Eller klämmor istället för nålar om man vill. Men jag kommer bara nåla. Och jag nålar på längden och tvären. Och varför jag nålar på tvären är för att försöka få tyget att inte flytta på sig för mycket under tiden man syr det. Skulle man känna att det börjar bubbla sig innan nålen så kan man alltså avsluta just där och sprätta upp lite och rätta till. Istället för att sprätta hela dragkedjan. Så här kommer det då alltså se ut. Och dragkedjan är här emellan. Och nu ska vi då sy detta. Jag tycker det är lite krångligt här med just det här tjocka längst ner.
Så jag börjar en bit nedanför där. Och så tar jag det från den sista biten så här från andra hållet. Från det hållet. Jag ska visa hur jag gör. Jag får ursäkta att jag måste fiddla runt här lite med kameran. Nu ska vi se om vi kan se en symaskin här. Först har jag valt en pressafot som är anpassad att sy dragkedjor med. Men så. Kan se lite annorlunda ut på olika maskiner. Jag har också valt på min maskin att en söm som jag ska se om jag kan visa. Som är just för dragkedjor. Den är alltså vänsterställd. Man kan ställa den till höger också. Så. Förlåt. Och stynglängden gillar jag att ha på 3,5. Eftersom jag har det här tjocka på dragkedjan längst ner så väljer jag att börja en bit in. En bit upp här så att jag tar det från ett annat håll. Okay. Ja, så måste jag flytta nålen här också för att den är alldeles för långt ut. Man kan justera det på den här i alla fall. Jag har en Carina Professional. Jag brukar trycka den åt höger 6 steg. Ni kan inte flytta på dragaren förbi nålen där som jag brukar. Då gör vi så här då. Jag måste flytta på den för att kunna avsluta det här. Eftersom jag inte fäste sömmarna innan jag drar ut det så börjar jag med att se över min egen söm lite fritt. Och fäste den här. Detta är för att jag ska kunna se ändå upp. På vissa maskiner går det jättebra. Det beror också på hur bred dragaren är. Och min var lite för bred för att kunna flytta på det medan nålen var nere i tyget. Men nu har jag ju liksom inte sytt färdigt här i början. Så jag vänder på det så att jag syr det från denna sidan. Nu ser jag här. Toppen. Kommer det se ut så här. Så. Och nu ska vi ha likadant på den sidan. Då tar jag nästa. Och lägger den räta mot räta. Så här. Börjar med att nåla fast den så jag vet vad den ska vara. Och så kollar man längst upp. Jag ska visa det alldeles strax här. Så kan man kolla här uppe. Jag försöker matcha så mycket det går här. Det gör ingenting om det skulle skilja sig pyttelite.
Du kommer sätta kantband här, du kommer anpassa det kantbandet här sen efter vad dina stopp är. Men det är bra om de ska matcha så mycket som möjligt så att inte hela korsetten blir skev. Så här. Jag får flytta ner mig lite. Och precis som på den sidan här så ska vi sätta fast fodret samtidigt. Så du har den sidan innan och det är den sidan vi ser nu. Om du tycker det är krångligt att sy det här tillsammans i ett svep så kan du ju sy fast tyget, eller förlåt, dragkedjan i tyget, det yttre tyget först och sen fodret sen så länge det blir likadant som det här. Det är bara att det blir fler sömmar då. Det gör ju ingenting. Nu ska vi se här. Och får vi hitta här emellan. Dra ner den lite. Flytta på dragaren. Då ska det se ut så här. Så. Och så. Då blir den snygg på insidan. Snyggt. Då har du liksom ingen synlig sömsmån där. Så. Då kommer nästa steg vara att se de resterande delarna på korsetten. Och det kommer jag visa nu. Nu ska vi fortsätta se på den här korsetten. Jag ska bara byta och pressa fot till den vanliga nu. Och byta sömmen. Så. Då har vi gjort mitt fram här med fodret. Och nu ska vi ta nästa del som ska sitta här på dessa sidorna och de heter sidofram. Sidofram. Okej. Okay. Då markerar vi, ska se här. Det är A-markeringarna som ska sitta på dessa sidorna. A ska sitta här. A ska matcha med A. Och jag kommer rita ut B-markeringarna. Både på tyget och fodret. Och det gör jag längst upp. Längst upp. Då vet du vilket som är upp och ner.
Jag ser till att alltid ha mina mönsterdelar ihop med varandra. Och jag låter alla bitar ligga stilla så här så att man inte har dem huller om buller. Och då tar jag den översta här. Och då ska jag matcha den här. Ska vi se. Måla fast. Jag ska visa här hur jag har gjort. Så här ska det matcha. Så. Jag väljer att ta en bit i taget. Du väljer själv hur du inte vill göra. Om du vill måla alla bitar på en gång. Jag vill inte det. För jag river mig bara då. Vi ser med 1 cm sömsmån. Jag använder 3,5 i stynglängd vanlig raksöm. Var noga med att fästa dina sömmar upp till och ner till. Så att de inte delar på sig. Och då tar vi nästa och matchar på andra sidan. Så här. Nu ser jag att B-markeringarna ska vara utåt. Så. Och att markeringarna är uppåt. Sådär. Så ser det ut. Och så på insidan här nu. Nu ska vi nåla fast fodret. Det vi vill är att yttre tygets sömsmån ska vara mot fodrets sömsmån. Så all sömsmån hamnar på insidan och dolls. Så du hade kunnat vända på korsetten och tycka att oh, den var lika snygg bak som fram. Och det gillar vi. Så här har vi den. Så här. Och så ska jag ta en mönsterdel här. Här är min B-markering. Den ska vara ut. Och då måste denna sitta på denna sidan här. Så att den hamnar så. Nu ska jag nåla den. Och så syr jag den också. Fodret ska jag visa här nu. Så här är fodret. Här är sömsmånen. Och så den sömsmånen. Så när jag sitter den så kommer de liksom döljas där. Och så gör jag likadant på andra sidan. Matcha A med A. Och så syr jag den.
ser det ut så här på framsidan just nu. Och så här på baksidan just nu. Och nu ska vi fortsätta. Och nästa del kommer heta sida. Där, mitt på sidan här. Och då ska vi matcha B med B. Men jag tycker om att markera den sidan vi inte ska använda just nu. Och det är markera C längst upp i hörnen. Både på tyget och fodret. Fråga mig inte varför jag gör så. Jag bara gör det. Jag är lite enaren så jag tänker lite knasigt ibland. Men det är så jag gillar jag. Så här. Så här har jag. Ja, här har jag B på den sidan. Och så markerade jag C. Längst upp så att vi vet vilket som är upp. Samla mina använda mönsterdelar tillsammans så de inte kommer bort. Alla nya delar som vi ska använda nu på hög bredvid dig, ta den översta. Och så matchar vi B med B. Den här mönsterdelen är lite svängig. Så jag sätter en längst upp och en längst ner. Och sen lite jämnt fördelat sätter jag nålar däremellan. Så här. Och så ska vi sy det. Det är likadant på motsatt sida. Matcha B med B. Se till att upp är upp. Noll längst upp. Noll längst ner. Och så jämnt fördelat. Nolla däremellan. Jag lägger lite extra kurv precis där i sidan. Så här ser det ut just nu. Kommit ganska långt på vägen. Och nu fortsätter vi via samma moment på fodret. Så att B med B. Och så ser vi. Jag kommer behöva pausa videon här nu. Och jag återkommer när jag har sytt fast de här och vi ser på nästa del.
Jag måste tyvärr dela upp min video så här och klippa och klistra den tillsammans sen, för att jag vet inte hur mycket plats jag har kvar på telefonen, så jag vill inte att den avbryter mitt i och så får jag om allt. Vi återkommer strax. Ja, då har vi kommit så här långt. Jag har sytt fodret här nu på de delarna. Nästa del här nu är sido bak. Sidor bak. Du ska sy C med C och jag kommer sätta markeringar på D. Längst upp sätter jag markeringarna på D. Men det är C vi ska sy nu. Alla de här delarna vi syr, det syns precis likadant hela tiden. Räta mot räta. Se till att bokstäverna matchar och att upp är upp. Här tar jag den översta och matchar den. Se med C. Sidan. Se med se, räta mot räta, pilarna uppåt. Jag vet ju att detta är uppe eftersom jag markerade där på den. Och så gör vi likadant på fjordet också, och jag kommer återkomma när jag gjort det. Så, nu har vi kommit jättelångt och nu är sista biten som ska sys först, som är bak. Och så ska vi matcha det med det. Jag markerar motsatt sida som inte har någon bokstav just nu, inte på min i alla fall. Skulle du ha det på din så är det ju E i sådana fall. Så här. Här är det och det är där vi ska sy. Och så markerar jag här. Precis som jag gjort på alla andra bitar. Det här är sista. De sista bitarna som ska sys fast. Sen kommer ju allt det andra roliga. Lite pilliga arbetet sen. Ta den översta, matcha det med det, upp, ska vara upp, räta mot räta. Och så syr jag det på alla bitar, både på detta tyget och på fjordetyget. Och jag kommer återkomma efter att jag gjort det. Tack. Sådär. Då har vi korsetten här. Och nu är det dags att jacka i sömsmålen. Det betyder att vi ska klippa i sömsmålen. Jack. Men inte i sömmen.
Så. Jag väljer att göra det där vi precis vid kurvorna i mitten. På alla sömmar, vid alla sömmar utom vid dragkedjan. Även på fodret. Jag hade redan gjort lite på andra sidan här. Då har vi jackat vår sömsmanus här. Även på fodret. Och nu ska vi pressa alla sömmar. Jag har en presskudde. Det är superbra att ha en sån om man har det. Funkar bra utan annars. Anpassa värmen på strykjärnet efter tyget du har valt. Har du möjlighet till ånga, använd gärna det. Det viktiga med att stryka, när man stryker, är att inte lägga tyngd på, utan man låter strykjärnets tyngd sköta det. Och ångan hjälper till väldigt bra, om man har möjlighet till den, som sagt. Och så pressar vi alla sömmar även på fodret. Jag återkommer när jag gjort det. Då har vi pressat alla sömmarna. Jag vill inflika här att vi pressar inte sömmarna vid, eller jag gör inte det, vid dragkedjan. Jag tycker inte det behövs, risken att man smälter den kanske. Jag gör inte det i alla fall. Och om du har tyger som kräver olika temperatur på strykjärnen, så välj den som har lägst temperatur först och stryk de sömmarna först. Och så höjer du temperaturen och stryker resten av sömmarna på det andra tyget som kräver lite högre. Nästa moment här nu är midjebandet. Det här är ett litet pilligt moment. Ett vanligt bomullsband. Så här. Min är 2,5 cm bred. Och jag kommer visa hur man ska sy fast det här. Men först så måste jag äta lite lunch. Så jag återkommer när jag gör det. Nästa steg är att sy fast midjebandet. Jag hade inte ritat ut mina markeringar där midjan ska vara, där midjebandet ska vara. Men jag vet att den ska vara i mitten på mitt mönster. Så jag mäter mitten, sätter en markering med nål. På alla sömmarna här så markerar jag ut mitten. Nu kan man sy fast det här midjebandet på två olika sätt. Du kan sy fast det för hand, som är lättast kanske. Eller på maskin. Men vi börjar med att nåla fast närmst dragkedjan. I den sömsmålen där dragkedjan är, där ska vi sätta fast den. Se till att den hamnar i mitten av markeringen på det här viset. Får gärna överlappa lite över sömmen. Och du har lite sömsmån på själva bandet. Och sätter nål. Du kan nu välja att sy här för hand. Eller använda symaskinen. Sätta nålen på andra hållet. Så.
Så är det för hand, så är det upp och ner och väldigt tätt med sömmar så att det verkligen håller. Jag kommer sy på symaskin. Av en bit band här. Så inte behöver ha hela rullen. Jag valde på maskinen så valde 3,5 i stygnen. För jag gillar att ha det genom hela sömnadens gång här. Man lägger det platt på bordet. Så. Lägg det platt på bordet. Se till att bandens mitten på bandet, ligger över markeringen. Och så nålar man där. Om du vill sy för hand så syr du enbart i bandet och i sömsmånen. Så du får lyfta det så här. Kan du sy en söm där? En som där. Ska visa. Så här. Så enbart genom sömsmånen och bandet. Vilka stygn du väljer bestämmer du själv. Spelar ingen större roll. Behöver inte vara snyggt heller för det är ingen som ser detta. Och så fäster man tråden. Jag brukar fästa 5 gånger. Jag gör inte det just nu för att jag ska visa den andra tekniken här också. Nu sitter den fast här. Enbart i sömsmålen liksom. Och så ska du sy likadant på den sidan på sömsmånen också så att du kommer att ha 2 på varje. Men om du inte vill sy det för hand utan du vill göra det på maskinen så gör vi så här istället. Vi ser till att bandet är i mitten av markeringen. Vi sätter en nål på båda sidor. Så här. En bit ifrån så att det ligger stilla. Så. Och så kommer vi sy det från rätt sidan. Och vi ska sy det i delningen här. Med raksöm. Känner vad bandet är och så sör vi mellan där i sömmen. Jag använder 3,5 stygnlängd.
Där har jag sitt synsknäppt. Och så ser det ut på den sidan. Där. Och så gör man så längs med hela vägen. Då tar vi nästa här. Se till att bandet ligger i mitten på markeringen. Jag väljer att sy detta på en symaskin. Så jag kommer sätta mina två nålar, en på varje sida. Och så kommer jag sy här emellan på söm, i mellansömmen där. Jag gör så hela vägen. Och så gör jag likadant på andra sidan. Jag kommer visa hur det ser ut när det är färdigt. Då ska vi sy fast fodret med tyget. Och det gör vi genom att sy det i alla de här sömmarna. Du väljer om du vill nåla eller trockla det här. Lättast är att trockla om du vill få det riktigt fint. Jag kommer välja att nåla för jag är lat. För jag tycker inte om att trockla. Så det vi ska göra här då är att det är viktigt att sömsmånen är delad. Matcha dem. Så här. Så ska den hamna liksom i sömmen där. Och det ska den helst göra på den sidan också. Och det är därför det är lättare att trockla då, så att du verkligen ser att det hamnar emellan. Skulle inte göra någonting om det inte riktigt hamnar emellan på baksidan. Det är ingen som kommer se den baksidan med dig själv. Men för att få snyggast resultat så trockla. Jag sätter även en sån nål längst ner också för att inte hela plagget ska flytta på sig. Så här, nu ska jag nåla hela vägen. När jag nålar här så är det viktigt att jag känner och tittar att det hamnar emellan sömmen på båda sidorna. Det här är pilligt. Nu har jag nålat längs med hela här i själva sömmen, alltså mellan där i delningen liksom, om man kan säga. Och så på andra sidan. Och nu ska jag se en raksöm där. Jag ser den från framsidan så jag har kontroll att den verkligen hamnar där i, för det är viktigast på framsidan. Jag har stynglängd 3,3. Jag delar på tyget genom att trycka ner och pressa utåt medan jag ser.
i sömmen. Emellan där. Och så blir det på baksidan. På mitt blir det kanske inte 100% perfekt. Men det blir bra för mig. Nu ska vi göra så på alla. Alla sömmar. Alla sömmar här. Ska vi köra så. Om du nålar så var försiktig så du inte kör på nålarna med symaskinen så att det förstör symaskinen. Vi ses sen när den delen är färdig så visar jag vad vi ska göra sen efter det. Då har jag sytt alla de här sömmarna så fodret sitter fast. Så här. Sömmarna syns, ingenting från utsidan. Och så emellan sömmarna här på insidan också, förhoppningsvis. Gör ingenting om det inte är 100% perfekt. Det vi ska göra nu är att vi ska sy ihop den där bak innan vi syr fast öljettbandet eller slår i öljetterna. Ska du slå i öljetter så ska du ha mellanlägg här som man stryker på. Jag ska ha öljettband så jag behöver inte stryka något mellanlägg. Jag klippte av en liten bit av det här midjebandet som hängde ut som var lite för långt. Jag ska vika in 2 cm. Och så pressar jag det. Jag likadant på fodret. Så att sömsmånerna kommer hamna mot varandra. De ska läggas mot varandra så här. Och så nålar vi där. Så. Gör det på båda sidorna. Och sen så ska vi sy en söm här. Jag kommer visa det steget sen också. För vi ska sy alla kanaler och öljettbandet ska dit. Då ska vi sy en rak söm här. För att hålla fast den sista biten på fodret på båda sidorna. Jag syr med cirka 5 cm in, så ungefär en halv pressafot in.
sådär. En söm där. Som håller fast fodret. Jag glömde såklart en par stygnögon där, men det kan jag kvitta just nu. Den sömmen kommer inte synas sen. Då har jag klippt ut bitar av mitt öljetband så att det matchar längden på min korsett. Och på det här, på min korsett så blev det 10 öljetter. Båda sidorna ska självklart vara lika långa så att du kan matcha det sen när du ska snöra det. Öljetterna har en framsida och en baksida. Lite suddigt. Man ser där baksidan. Jag vet inte varför min telefon är lite så här chubby ibland med fokuset här. Så det är viktigt att du ser till att du har framsidan fram här nu. När vi ser fast det här. Så ska vi se fast det så här. Så. Jag kommer se två sömmar här. En väldigt långt ut och sen en lite längre in. Jag börjar med att nåla fast det. Se till att tyget, eller kanterna på tyget, att den är väldigt nära öljetten så här. Men inte så att du kan se den genom öljetten. Tre och en halv stynglängd som vanligt genom hela processen. Vi ska se en söm väldigt långt ut här och en parallell lite längre in. Öljetterna på de här är inte så tjocka så att i regel brukar det funka att använda en vanlig pressafot. Och gör det inte det så får du byta till en som är anpassad till dragkedjan om du känner att, att det inte går. Första sömmen där och nu ska jag sy en liten bit in. Det kommer vara knappa 5 mm in. Skulle gissa på 3 mm in ungefär. Två sömmar här. Och så ser det ut på baksidan. Kommer vi göra likadant på andra sidan. Och när den sidan är färdig så ska vi sy alla kanaler. Jag återkommer. Jag glömde såklart säga något viktigt om öljetterna när vi gör en korsett. Om du tänker banka i egna öljetter så är det jätteviktigt att du inte sätter några öljetter där midjebandet sitter så du får känna av. Och så kan du sätta en på varje sida om midjebandet. Är det ett lite bredare band där så gör det ingenting att det gapet där är bredare emellan de öljetterna än vad det är till de andra sen. Gör absolut ingenting. För sen när du kommer snöra den här korsetten så kommer det vara din utgångspunkt där du kommer knyta den sen.
Så banka inte in några öljetter i midjebandet. Då har jag öljetbanden fastsydda på båda sidorna och det är dags att sy kanalerna. Tänk att du har den framför dig så här. Kanalerna ska vara sydda från sömmen, varje söm och så in på andra, på ena sidan. Så på den här sidan som blir höger för mig när jag har det framför mig så ska alla kanalsömmarna hamna på höger sida om varje söm. Höger. Jag ska nåla och visa. Tänk att här är dragkedjan. För mig är detta höger när jag har det framför mig på bordet. Blir det på höger sida om sömmen. Höger sida om sömmen. Höger sida om sömmen. På vänster sida som blir vänster när jag har det framför mig. Så ska den sömmen hamna på vänster sida. Så det blir spegelvänt. Behöver inga nålar, ingenting sånt till det här. Jag satte nålarna där bara för att kunna visa på vilken sida man ser på. Jag har 8 mm breda buntband som ska i, så det gäller ju att jag syr med åtminstone 8 mm. 8 mm breda kanaler. Nu kör jag det med ögonmått för nu har jag sytt så många sådana här korsetter så jag vet ju hur långt in det kommer vara. Om du tycker att det är svårt att veta så kan du alltid tockla och plocka den tockeltråden under tiden du syr så att du inte syr över den. Flytta lite tyget så här medan man syr för att eftersom det är kurvor där så att du inte syr och det blir bubbligt så. Men du känner det när du syr.
återkomma när jag har gjort det färdigt. Då har vi sytt en massa kanaler här. Men där är flera kanaler kvar att sy. Och precis när jag tänkte visa det här så kom jag på att jag hade missat ett litet steg. Men det är lätt fixat nu. Jag tycker om att ha en söm här. Nära dragkedjan. Här på utsidan. Så den kan ni ju börja med. Från den sömmen. Och in. Lika brett som alla andra kanaler du tidigare har gjort. På mitt så är det 8 mm. Och så ska vi göra kanaler längs med öljetbanden. Och då mäter jag härifrån och så 8 mm in. Har du då sytt en söm här nära dragkedjan så är det viktigt att du utgår ifrån den när du ska sy kanalen. Alla kanaler. Ja, där. Höll den till och med på ner. Kan jag klippa. Där. Nu är nästa steg lite kantband. Hälften av det. Då ska vi sy kantband längst upp på korsetten. Längst upp. På båda sidorna. Du väljer själv hur du vill sy dina kantband. Jag kommer visa hur jag gör. Det betyder inte att mitt sätt är rätt. Det finns flera olika sätt. Okay? Så jag väljer att lägga på rätt sidan. Räta mot räta. Och en liten flärp ut så. Jag sträcker lite på mitt band så att det blir tajt. Om du vill kan du dela din korsett helt så här så att det är lättare att jobba med. Nu ska jag se en rak söm där. Får vi vara försiktiga så att vi inte smäller nålen i öljetten. Förlåt. För det är inte roligt för det här åket, ja.
Du väljer att göra här, det är helt upp till dig. Jag vet att alla gör olika. Jag viker upp det här så att du kan liksom se avsidan. Så. Jag vill vika in det som är extra. Så att det ligger längs med så här. Och sen viker jag ner en bit och liksom viker dubbel. Kan vi visa strax här. Okay. Så som jag brukar göra om jag vill sy detta snabbt på maskinen, så viker jag ner, jag viker den först så och sen en gång till liksom. Det är ett fyrvik. Men jag viker ner den lite längre ner på baksidan så att jag precis här i, liksom mellan där kan sy en söm. Då syns den egentligen bara på baksidan och inte så mycket på framsidan. Det är så jag gillar att göra. Du kan sy detta för hand om du vill. Det har jag gjort på min första, den här grova hårde. Ja, det är inte min första korsett, men ja. Eller så kan du sy en söm ovanpå. Det är ju upp till dig om du vill ha den synlig. Och här vid dragkedjan så se till att den flärpen som hängde ut där, att den hamnar inuti. Den hamnar där inne någonstans i bandet. Du ser som jag har nålat där. Precis som man, när man sydde de här sömmarna där. Ska jag göra precis här. Mellan det svarta och det röda. Så att sömmen egentligen bara syns på fjodret. Så jag återkommer när jag gjort både, på båda sidorna. För sen blir nästa steg att fixa med
buntbanden. Sådär. Då har vi sitt kantbanden här. Så. Det ser lite dåligt. Okej. Okay. Då kommer vi till det roliga. Det är buntbanden. Det här kantbandet har vi sytt fast överst först för att ge det ett litet stopp här. Så det är ganska lätt. Vi vill också lämna plats för sömsmålen här. Så en centimeter kortare än vad vi kan mäta fram här. Så på, ja, vi har valt en annan sax också. Använd inte tygsaxen. Ajabaja. Okay. Jag försöker alltid klippa av lite så här i hörnen så att de inte blir vassa. Vill du ska använda nagelfil eller någonting och fila till, jag tycker inte det behövs. Så länge man bara tar bort de här vassa kanterna där. Jag lägger den mot plagget. Och kolla, jag vet att jag behöver klippa här. Alltså en centimeter kortare. Och jag lägger den upp till kantbandet. Och sen hörnen. Sen ska vi sticka in den. Så. Det kan vara lite krångligt när man kommer till midjebandet. Man får lirka lite. Ibland får man dra tillbaka den och hålla på. Men det går. Sådär. Så. Är den i med sömsmån. Så gör vi så på alla kanaler. Då har vi satt i skenor, eller buntbanden i. Glöm inte att sätta här och vid dragkedjan också. För det är jätteviktigt att ni har skenor där. Sista steget är nu då att sy kantband längst ner också. Och det är ju på samma vis som du gjorde förut. Vi nålar fast den. Känn av var öljetterna är. Jag brukar markera med nål så här. Så att där vet jag att här kan jag se utan att träffa öljetten. Och så har, eftersom du klippte de buntbanden en centimeter kortare, så ska det ju finnas minst en centimeter sömsmån här ju. Men för att liksom känna av att de verkligen sitter där de ska, så känner jag alltid med mina fingrar här när jag ska nåla. Så jag vet att jag inte kommer träffa med nålen där sen med symaskinen på dem. Skenorna där, för det är så tragiskt om man gör det, för det slår ju sönder nålen då. Så här. Jag kommer dela min korsett och ha den i två delar för att det är lite lättare. Det väljer du själv om du vill göra. Sådär. Ja, jag lät upp den. Jo, där. Jag hittar.
en. Jag ska se. Glöm då inte att lämna en bit på varje sida så här. Som ska vikas in sen när vi vänder det. Du sätter kantbandet räta mot räta. Så här nålar jag. Jag nålar på längden så här. Och det är ju bara för att jag ska veta vad skenorna är. Det är så jag känner är bäst. Du kan nåla precis hur du inte vill. Men känn efter när du ska sy sen så att du inte kör över dem. Precis så som vi har gjort förut. Jag får fixa lite så här. Så ska vi vika upp det här. Vika in den sömsmånen. Vika in den så. Dubbel. Och sen ner. Jag nålar från framsidan eftersom det är därifrån jag kommer sy sen. Använd samma teknik som du använde när du sydde de andra kantbanden tidigare på ditt projekt. Du kan göra som jag gör, att du nålar från framsidan så här och att på baksidan att det är lite längre ner. Så att när du syr så kommer du sy precis här emellan. Precis där. Varken på det svarta eller så här. Alltså inte på det svarta utan precis under. Så att det blir som en, man ser inte den sömmen från framsidan. Det är så jag tycker om att göra. Ibland väljer jag att sy det här för hand. Det är också väldigt snyggt. Det väljer du själv. Okej, då kommer jag sy det här nu. Jag ska rätta till lite på min här. Nej, det behövde jag inte alls göra. Nej, det var ingenting. Trodde jag behövde rätta till det, men det kände jag att det behövde jag nog inte alls. Vi ser det så här nu. Gör likadant på den andra delen. Sen är din korsett färdigsydd. Och nästa steg blir då att snöra den och sen sätta på dig den. Och jag kommer visa hur vi gör det. Så återkommer. Sådär, då är sista momentet att snöra din korsett. Och vi kommer använda en teknik som heter Bunny Ear Corset Lacing. Lokalisera midjebandet först. Här har vi det. Öljetten precis ovanför, där ska vi börja räkna. Man trär ovanifrån och underifrån. Man börjar räkna underifrån från midjebandet och så varannan. Underifrån, ovanifrån, underifrån, ovanifrån, underifrån. Vi räknar alltså från midjebandet och upp. Underifrån är alltså från insidan och ut.
Jag håller mina band tillsammans så här så att man får mitten. Så. Vi korsar dem så att det blir ett kryss. Och nu trär vi ovanifrån. Från framsidan och in. Korsa igen. Nu trär vi underifrån. Men nu slog det knut på sig här. Såklart. Så. Korsar här. Ursäkta. Vi korsar och trär ovanifrån. Korsar igen och nu har vi kommit till midjebandet och det är där vi kommer trä underifrån då, om vi har räknat rätt. Och det har vi. Och nu kommer vi till det som blir bunny ears. För nu kommer vi snöra direkt ner på båda sidorna. Så direkt ner, vi korsar inte här utan direkt ner. Över. Så. Så från där till dit. Och det är där midjebandet är. På, mellan de öljetterna. Så. Gör det på båda sidorna. Vi korsar. Vi trär underifrån. Korsa, trär uppifrån. Gör så hela vägen ner. Så visar hur vi gör sen. Så där. Då har vi snörat hela korsetten. Man gör alltså varannan underifrån, uppifrån, underifrån. Så här. Eftersom vi har jämnt antal, lika många ovanför och som under midjebandet. Och vi började räkna. Underifrån så kommer det sluta underifrån också. De här två sista, eller de här snörena då, de ska vi knyta ihop. Så här. Och det är jätteviktigt att det här är en väldigt stark knut. För nu så släpper jag allting. Nu hänger detta här och det vill vi inte. Vi vill att det ska vara här i mitten. Så vi får justera det här. Och det drar vi genom kryssen lite så här. Tills vi kommer till våra bunny ears. Så här. Okej, jag hoppas ni såg det där nu. Så, då har ni alltså snörningen här i mitten. Jag har gjort en video som visar hur man drar på den sen när man har den på sig. För det här kan man kunna göra själv. Så jag tror jag lägger till den videon. Den jag sätter på min egen blåa. Och jag måste ju bara... Nej, det här får jag klippa bort alltså. Så jag vill tacka för att ni har tittat på min tutorial
Och jag vill avsluta det här med att har ni några frågor eller är det någonting i min video som är otydligt så hör av er så snabbt ni kan. Så förtydligar jag det antingen i text eller med en annan video helt enkelt. Det här är ju min första full tutorial på ett sömnadsprojekt så ja, det kanske inte är av den bästa kvaliteten just nu men jag blir nu bättre med tiden för att jag planerar att göra ännu fler tutorials. För jag tyckte det här har varit jätteroligt och jag hoppas att det har varit till hjälp. Får gärna följa mig på Sabby Design på Facebook, Instagram. Jag har också TikTok, Sabby Design UK. Och som de flesta av er vet så har jag också en Facebookgrupp som heter Mönsterakuten. Där du kan få hjälp med sömnad och mönster. Så gå gärna med där, så hjälper jag gärna till där också. Åh, just det. För er som kanske inte redan vet detta så jobbar jag på en mönsterkonstruktionsbok för nybörjare. Så följ mig gärna så att ni håller er uppdaterade om den. Tack! Hej, så jag har fått en fråga om det är svårt att ta på sig sin korsett själv. Och det är det inte och jag ska visa hur jag gör. Ska se här. Snörningen ser ut så här. Där jag drar åt i mitten. Det här är bunny ear corset lacing teknik. Så jag börjar med och ha den lös och sen så där är snörningen alltså. Och så sätter jag på den här fram. Kan se här. Kan bara få tag på dessa. Så. Och så ska jag bara dra i snörena här. Och sen är det bara att knyta. Tycker man att det är lite löst här uppe eller där nere så jobbar man i kryssen. Här. Så jobbar man sig uppåt eller neråt och så drar man åt. Och så knyter man antingen här bak eller om de räcker så kan man dra dem här fram också och knyta där fram. Jag väljer att ha det bak eftersom jag tycker det är snyggare så när jag har korsetten utanpå. Man kan ha den innanför sina kläder också om man vill, men jag har det utanpå för att jag tycker det är snyggt. Okej? Hej, jag skulle bara vilja tacka för idag att ni har följt min tutorial. Jag hoppas den har varit till någon hjälp. Skulle det vara så att du får något problem, har några frågor eller om någonting är otydligt i min video så hör gärna av dig så hjälper jag dig så jättegärna. Passa på också att följa mig på Sabby Design på Facebook och Instagram. Jag finns också i en grupp som heter Mönster och syhjälpen där jag är admin så gå gärna med där. Och så vill jag bara inflika lite att om inget annat så kan ni ju följa mig så att ni får vara med och hålla er uppdaterade om min mönsterkonstruktionsbok som jag jobbar på just nu. Den tar ganska lång tid att göra, för jag har väldigt lite tid att sitta med det så här när jag jobbar med den. Och det är en mönsterkonstruktionsbok för nybörjare. Där vi kommer lära oss att ändra symönster men också rita egna. Den har många roliga, spännande kapitel i den som andra mönsterkonstruktionsböcker inte har. Så ja, följ mig gärna. Om inget annat så här har vi, ni får gärna kommentera och lämna åsikter om vad ni tyckte om min tutorial. Jag ber om ursäkt om den inte är av bästa kvalitet just nu. Jag har min trasiga tripod, jag har trångt utrymme och väldigt begränsat vad jag kan sätta min telefon just nu. Men jag lovar att mina tutorialer kommer bli bättre och bättre. Okej. Tack så mycket. Hej då!